Hej, jag heter Therese Petersson och jag jobbar som redaktör här på Dagen för de sidorna som kallas för Vardag och Helgdag. Och vet du att varje år så dricks det tusentals koppar med kaffe i församlingar runt om i det här landet? Med kanske en liten kaka till, eller en liten bulle, eller kanske en hel smörgåsbuffé. Det är väldigt olika, men frågan är, och det vi vill ta reda på, det är: var finns Sveriges bästa kyrkkaffe? Vet du det? Är det kanske din församling som har Sveriges bästa kyrkkaffe? Dagen i samarbete med bokbolaget Libris och ett kaffeleverantör som heter Sakeus har då utlyst en tävling där vi ska utnämna Sveriges bästa kyrkkaffe. Man kan vinna 100 kilo kaffe och massa annat härligt. Men då är ju du väldigt viktig. Din roll blir ju väldigt stor, för att det är du som måste nominera och tala om varför just din församling borde vinna det här. Du kan ta en bild, eller ta flera bilder kanske, och skicka in en beskrivning kring varför just det där kyrkaffet borde vinna. Du kan skriva en dikt, eller du kan, ja, vad kan du mer göra? Du kan typ åka hem till någon sån här riktig bakmänniska i din församling och fråga dem varför de tycker att det är så viktigt att bidra till kyrkaffet. Och du får gärna skicka hit ett smakprov också om den åker dit, för att det tas gärna emot i så fall. Av juryn och framförallt av mig. Men du kan ju också faktiskt göra ungefär så här. Du kan ju ta med din telefon eller en kamera till kyrkan på söndag och göra en liten film. Och fråga dina kompisar i församlingen vad det är som gör att just ert är det bästa. Det skulle kunna se ut ungefär så här. Gå bort här ska du se. Jag kan visa dig som ifall du skulle kunna göra så här. Hej, hej, välkommen till Lalala-församlingen och här. Och så, ni förstår. Och så går ni runt så här och så går ni med här och sen hej, hej, hej. Hej på er. Brukar ni stanna kvar på kyrkkaffet i kyrkan? Ja. Ja? Silla tvungen. Silla tvungen? Ja, vi har ju kyrkkaffet mitt i gudstjänsten. Det här är Mattias. Det här är alltså min kollega Mattias som jobbar som säljare här på Dagen. Ja, och ni har, vilken församling är du med? New Life, New Life i Stockholm. Och hur gör ni då med kyrkaffe? Gillar du kyrkaffe? Jag gillar kyrkaffe. Men varför det då? Det är en bra paus i tillvaron. Nej. Okay. Det är ett bra sätt att få folk att prata med varandra och lära känna varandra. Och faktiskt, om man är ny, så att vi svenskar är ofta lite obekväma med att prata med varandra och sådär. Mm. Så att det blir ett naturligt tillfälle. Lite gemenskap då? Ja, precis. Skulle du kunna nominera din församling som Sveriges bästa kyrkaffe? Absolut. Varför då då? Därför att vi har en annorlunda modell som får folk att känna sig bekväma i församlingen. Ah, men det är väl en jättebra grej. Det brukar vara mycket folk också. Ja. Vad bjuder ni på då? Kaffe, te och antingen bullar eller munkar. Munkar? Alltså donuts, sådana? Precis, fast med fyllning, så här, utan hål i. Ah, utan hål i. Inte hål i. Okej, okay. Men Lotta då? Hej. Här är Lotta, Lotta Fahlén, också säljer här på Dagen. Brukar du stanna kvar på kyrkkaffe? Absolut. Varför det då? Gillar du kyrkkaffe? Ja, älskar kaffe. Nu kanske jag ska ställa mig så här så jag faktiskt tittar åt rätt håll. Nej, men det är ju så här att det är ju kaffe, det är inte gott. Ja. Vi har ju korv också. Så det är korv? Kaffe. Ja, korv. För alla? Ja, för barn framförallt, som föräldrar kanske som vill stanna kvar lite längre på kaffet. Just det. Tycker att det här är värt att nomineras. Definitivt Philadelphia kyrkan Stockholm. Men det är ju väldigt mycket det sociala. Så man kan ju välja att gå upp i vår slottsvåning som vi har och dricka kaffe där och umgås. Eller man kan stå och mingelfika i kyrksalen. Så vi brukar köra ut vagnar och så serverar vi kaffe där. Men har du alltid varit med i sådana stora församlingar? Är det bara de stora församlingarna som har bra? Jag tänker... Nej. Nej? Jag tror att varenda församling egentligen har kyrkkaffe ibland. Alla har det inte liksom direkt efter gudstjänsten. En del har det lite senare. Men jag tror det är väldigt bra. Mm. För stor som liten. Ah, men schysst. Ja. Ah. Typ så här enkelt kan det vara. Du går runt i era kyrkkaffe på serveringslokalen, var det nu är någonstans. Och så frågar du liksom. Så kan man bara säga trevlig fika och så fråga varför de gillar just kyrkkaffe. Och varför just er församling borde vinna. Så kom igen och nominera nu. Det är hög tid. Och bara skicka in då. Så kanske det hamnar på våran dagen.se eller på Facebook. Och så får ni massa spridning och så kommer alla tycka att det är fantastiskt. Så kommer det jättemånga människor att besöka er. Perfekt! Vi hörs! Hej då!